herregud. Vad ska folk tro? Jag är ju 14 år, jag kan inte betve mig som ett barn mer. Än idag blir jag helt kallsvett och jag tänker på hur allt det kändist. Min morfar Ernst har alltid haft den otroliga förmågan att hon kom in i ett rum och plötsligt blir all på lite bättre humör. Han har det som brukar kallas glimten i ögat och hans humor baseras ofta på att säga fel sak vid rätt tillfälle. Ett exempel. En gång var vi på begravning och mitt i allt lutade han sig in mot mig och viska: Herre min geva den bälgar. Man skulle nästan kunna tro henne är död. Min vilja att berätta historier kommer direkt från muffa. Jag minns att jag var riktigt liten och han för första gången berättade sagan om Starke Mats. Starke Mats som var så kraftig så att han var i krig och vart skotig så bostade han bara åt sig kulorna och sa: Vem är det som kastar blåbär in på mig? Det finns få personer som har inspirerat mig så mycket som muffa. Jag heter Jakob Norrgård och idag tänker jag berätta om hur det är att vara en person som går all in med huvud för i den kreativa processen till inspirationen väl slår till. Förutom här så blir det också lite snack om humorgruppen Kai, en lättsam nära döden upplevelse och en anekdot om Jönssonligan. Men jag tänkte börja med berättelsen om då jag tackade nej till att vara med i Allsång på Skansen. Idag är jag din sommarpratare. Håll till godo. En gång var jag nästan med i Allsång på Skansen. Jag var 14 år och hade precis fått min första filmkamera i födelsedagspresent av mamma och papp. Det var en liten grå handkamera som hade bra zoom, dåligt ljud och som bandade på kassett. En kväll i juni satt jag i tv-soffon i Maxmo med mamma och pappa och mina 2 bröder och skådade på Allsången. Det var ett helt vanligt program med kända schlagerstjärnor, ormar kring nacken på programledaren och en komiker som kom in och sa stopp, stopp, stopp. Då vankades humor av högsta kvalitet. Men i slutet av det här programmet så hände någonting ovanligt. För plötsligt dyker Lasse Berghagen upp, fast det vid den här tiden var Anders Lundin som var ståthållare över Allsången. Och Lasse, han bar bud om en stor glädje och om en allsångstävling för hela folket. Tävlingen gick ut på att vi hemma i tv-soffan skulle skicka in en kort video där vi sjunger vår favoritallsång och tar första pris är att få vara med och uppträda live på Sollidens scen i sommarens sista program av Allsång på Skansen. Oj, oj, oj. Han kvällen satt jag på mitt rum. Skådade på min kamera, skådade ut genom fönstret, skådade på min kamera och så tog jag ett beslut. Det är nog eller aldrig. En sån där chans får man bara en gång i livet. Eller ja, jag vet inte om jag tänkt så. Jag tror bara jag börjar på egentligen. Jag fick i alla fall en tydlig idé och fylldes av enorm skaparglädje och inspiration. Till jag vaknade nästa morgon så var manus, låt och bildplanering helt färdig. Min idé var ambitiös men genomförbar. Jag tänkte jag skulle göra en parafras på öppningsscenen från The Sound of Music. Ni vet den scenen då Julie Andrews snurrar runt i Alperna och sjunger The hills are alive with the sound of music. Vi hade han filmen på dubbel VHS och jag hade sett han säkert 100 var så jag visste exakt bild för bild hur det här skulle utföras. Dessutom hade vi ju perfekta inspelningsplatsen bara på bakgården. Bjärkorna hade vi till snurr runt hur mycket som helst. Alperna såg ju i princip ut som solbärslindon. Och då Julie Andrews hoppar över den porlande bäcken. Ja, vi hade ju perfekt pissdik för heavy bakom pappos vedapinnon. Så jag var bara till börja på. Jag lånade en kjol och ett förklä ur mammos kläskåpi som fick dog som nunneklänning. Tog pappos lian för att slå gräs på inspelningsplatsen. La kameran på stativ och började film första scenen red för i lunch. Öppningsbilden, som är originalia filmar från helikopter, blev i min version en sakta inzoomning som jag själv styrde via fjärrkontroll som jag hade gömd i handen samtidigt som jag dansade med min klänning mot kameran på den gröna sommarängen och sjungde. Maxmo i mitt hjärta, låt mig besjunga dig nu, klipp till björkorna. Åldrad i ungdomlig grönsko, klipp till Pissdici, byarnas by. Det är du. Ja, men ni hör ju själv. Succé.
Till jag var färdig med inspelningen klippte jag snabbt ihop allt i Windows Movie Maker och skickade till yvonne.allsang@svt.se. Det var det då. Nu var jag bara till vänt. Snart skulle svenskan få se på en riktig kultur. Min allsångsvideo var ett av 6 bidrag som valdes ut av juryn bestående av Lasse Berghagen och Anders Lundin. Finalisterna gick vidare till tävlingens sista skede. En öppen omröstning på Sveriges Televisions hemsida. Inte för till skryt, men den där hade ju inte en chans. Mitt största motstånd var när en 5-årig Linnea från Haninge som sjungde Idas sommarvisa i en hammock i motljus. Det här har jag som en liten ask, tänkte jag. Och så vart det då. En vecka senare ledde jag omröstningen med 76% mot hammock Linneas ynka 11. Bara till förbereda sig på de stora scenerna, tänkte jag. Det här kan vara början på något stort. Samma kväll skjutsade papp med på fotbollsmatch till Vasa där jag och Norrvalla FF skulle spela mot Iskmo Ljungsund i en ganska avgörande drabbning. Men före matchen började, mitt under uppvärmningen, så kom en av mina lagkamrater fram till mig och sa: Jakob, jag såg det på internet och du dansade och sjung i klänning. Jäklar vad bussigt det var. Jag röstade på det 15 gånger, du är ju proffs du är. Där och då klickade jag i huvudet på mig. För fast jag först var glad över att jag hade ett fan i backlinjen så insåg jag någonting som jag riktigt hade tänkt på när förr. Allihop kommer ju se det här. Bara svenskan, utan hela mitt fotbollslag och all i skolan och hon i kassan på Salle och släkten och hela Maxmo. Så det i efterhand kan jag inte förstå hur jag inte hade tänkt på henne förr, men så var det. Eller jag hade säkert tänkt på, men jag hade riktigt hoxat hur alltihop såg ut utifrån. Och insikten växt som en sten i magen på mig. Herregud, vad ska folk tro? Jag är ju 14 år, jag kan bete mig som ett barn mer. Än idag blir jag helt kallsvett och jag tänker på hur allt det kändes. Och fotbollsmatchen var hans sämsta jag någonsin spela. Vi förlorade 3-2 efter att jag missade upp ett mål. Och under hela matchen kunde jag släppa tanken på att videon i detta nu tickar på SVTs hemsida med fler och fler visningar och troligtvis har all raid site och de har säkert utsett mig till vinnarraid och jag måste troligen enligt kontrakten och bara ställa mig på scen och sjunga en blomsterkrans och huska hega kan jag ju hejt. Direkt jag kom hem gick jag upp på rummet med benskydden på och skickade ett mejl åt Yvonne på Allsången. Snälla ta ner min video. Jag har ångrat mig. Nästa dag fick jag svar. Det var ju synd, men inga problem, vi fixade. Jag kunde andas igen. Jag slipper Allsången. Jag slipper skämma ut mig i Sveriges TV. Ingen förutom en vänsterback från Vörå behöver någonsin veta det här. Jag är fri. Det var inte för i slutet av sommaren då jag och familjen igen satt i soffon och Ham och Linnea dök upp som jag kände att är det ska kunna vara jag. Är det ska båda vara jag. Men kanske var jag bäst så det. Man vill ju inte pika alldeles för ung ålder heller. Och är det att få inspiration, kör full gas utan att tänka på konsekvensen. Det var ett sista gången det skulle hända för mig. Men det skulle ta några år och att jag träffade 2 likasinnade typer från Palvis och Komosan innan jag vågade mig på något liknande igen. År 2009 startade jag, Kevin Holmström och Axel Åman humorgruppen Kai. Vi började spexa på det i högstadiet, men vårt musikaliska samarbete tog fart på riktigt i en skrubb i Vörosam gymnasium. Allt som fanns i hans skrubben var några stolar, en massagebänk och 7 akustiska gitarrer. Där satt vi typ varje rast och spelade A-moll, C, F, G, hitta på melodier och massera fram roliga sångtexter vars enda mål var att få den där AD2 att skratt. Fina tider. I skrubben skrev vi både tangotas och karalåten. Om någon skulle ha sagt åt oss då att om några år säljer ni ut Botniahallen 2 gånger på en dag med det här, så skulle vi säkert ha sagt klart det här är ju fruktansvärt bra här. Nå, riktigt, men självförtroende var inte några stora fel på. I alla fall för Axel och Kevin. Den verkar, i alla fall utifrån, vara helt oberörda av både nerver och vad det ska tycka.
Och att omge sig med såna människor smittar åt sig. Jag är lite mer så det, hur ska jag gå? Varför gör vi det här? Säg vem som är i publiken. Har ni koll på setlisten? En sån härlig person är jag. Men jag har varit lugnare jag. Eller jag jobbar på det. För på något sätt så släpper allting inte då jag kommer in på scen med Kevin och Axel. Jag vet att de har min rygg och jag har deras och att de tar upp bollen om jag tappar den. Kanske till och med var roligt här. Vi är, som Axel hade sagt åt pappsin Reittu var riktigt små, i ganska sammansvetsade gäng. Och vi delade det som jag var in på tidigare. Är det att gå all in till inspirationen slå till. Ibland har jag nästan gått överstyr. Under julkalendern, musikvideorna och Kai 10 hade vi i efterhand ibland kanske lite väl högt tempo. Men framförallt så hade vi roligt i lag och lärde oss en massa. Och nu siktar vi mot nya galliga projekt i lagom takt. Sånt en gubbar vi alltid inombords har varit. Snart är vi ute på turné igen. Att Kevin och Axel la mig i mitten och sa du får sjungt upp tror jag beror på två saker. 1. Mina bristfälliga gitarrkunskaper. Och 2. Att jag kunde få en lampo i gymnasieskrubben att skack då jag sjungit sluttonen i en Tenacious D-låt. Tack pojkar för att ni såg att jag ville fast jag inte alltid våga. Utan er där ska jag fortfarande till skrubben och vara den pojken som tackar nej till Lasse Berghagen. Tack för att ni sträckt ut en hand. Då jag hör Tango-kavaljeren med Lasse Lönndahl ser jag framför mig hur Ernst och Gunnel sitter och dricker kaffe i Vassin Baden och nynnar med i sin favoritlåt samtidigt som solen går ner i glitterhålig. Jag och min kusin Rickard getar bulla och ska precis fara ut med gummibåten igen. Båten som Muffa storslaget döpt till Nautilus efter ubåten i en världsomsegling under havet. Idag är Muffa 92 år och just nu sitter han i Orvas och tänker nå äntligen riktig musik på Radio Vega. Det mesta jag har gjort humormässigt har jag stulit om Muffa. Och mitt direkta skämt, vilket också har hänt, så åtminstone hans maner och hans stil överlag. Jag brukar ibland tänka då jag är nervös innan jag ska gå in på scen att nu ska jag bara gå in och försöka vara som Muffa en stund. La folk på gott humör helt enkelt. Viljan att berätta historier har jag fått då han. Då jag var liten brukade han berätta sagan om Simbad sjöfararen från Tusen och en natt. Min favoritdel var alltid då han kom till slutet och sa ja, nu minns jag ju riktigt hur det här slutar men... För då visste jag att nu började det bästa. Nu började han hitta på något eget. Och jag var olik men lika bra varje gång. Och han visste ju inte att jag minns precis hur Simbad slutade förra gången. En gång berättade han en helt otrolig skröna som han kallar Saltströmmingens längtan till havet. Och jag minns att jag kom tillbaks till skolan nästa dag och ville skriva ner den här berättelsen. Men då jag la pennan till papper så insåg jag att inte jag hade lärt mig till skriva ännu. Det här var en lång dag här, minns jag tänkte. Men jag ville så gärna få ner sagon på papper så jag frågade min lärare Pia Törme hur jag skulle göra. Och hon föreslog att jag skulle berätta med bilder istället. Bra idé tänkte jag och klippte ut en bild på en sillburk som jag hittade i en allerstidning och klistrade innan bredvid en teckning och några vågor. Och så en pil. Till det är dem och till det vill dem. Min första nedtecknade egna berättelse är således Saltströmmingens längtan till havet, fritt efter Ernst Mattos. Muffa har också haft direkt inverkan på Kais musikal Gambamark. Jag, Kevin och Axel hade i månader sitta och skrapa oss i huvudet över själva öppningsnumret. Musikalens kanske viktigaste ögonblick. Och ingenting vart i nå, så jag ringde och beklagade mig till Muffa. Nå men, börja med hitton litton så var folk på gott humör, sa han. Först skrattade jag bara, men ett stund insåg jag att det var en genial idé. Så vi modifierade låten lite och la in rätt då. Muffa brukar sjunga hitton litton ska vi fatta i jopes, då han la patiens och drack kaffe från fattigt och jag var liten. Om någon skulle ha sagt åt han då att om 17 år så spelas den här 72 gånger på Vasa Teaters stora scen så skulle han säkert ha sagt nå klart, det här är ju fruktansvärt bra här. Om jag passar sig tänkte jag sjunga en annan visa som Muffa lärde mig till jag var liten. Det här är en klassiker som jag redan som 5-åring framförde på min farmor och faffas guldbröllop.
5 penny hade jag, 2 stal det må med, 3 köpt jag fili för i häst vill jag på med, pojkduskar rådde med blåmo och klocko, hängom på kamavedjin. Tack Muffa för all inspiration och tack Mommo för tangon och melodikan. Då jag var barn hade jag 2 stora intressen. Det ena var fotboll och det andra var att klä ut mig. Påsk var därför min absoluta favorithögtid, för då fick man gå påskkärring och få godis och grannan. Godiset var nog sekundärt för mig, för det bästa var ju till planera outfiten. Ett år började jag planera redan i januari. Jag skulle vara ett troll. Så jag klippt hållen för armarna i en päronsäck och laga stora hål i ett par jumpaböxor. Mamma och pappa hade bra tålamod fast nyböxorna var sonder och pärorna låg längs ett golv. Pricken över i var dock min hemlagade peruk. Jag tog fram en låda med C-kassetter som vi hade under kökssoffon och slet band i dem allihop. Rest in peace, Kopparbergs rock, Bamse och regnbågsnuttarna, Vila i frid, Munken och Kulan och Vikingarnas kramgoa låtar. Jag glömmer er aldrig. Men ni fick vara en del av någonting större. Ni fick bli en fin peruk. En annan gång klädde jag ut mig så bra så jag tänkte dö. Simkursen ordnades på Finnholm i Maxmo varje år och avslutades med ett så kallat Pelle Jöns-hopp. Då fick man hoppa i vattnet med klänning på och gärna i en hel festlig utklädnad. Jag minns att min kompis Axel, sedermera känd humorist och författare, hade glömt bort hela grejen ett år, men som den snabbtänkte underhållare han var rädd då improviserade han och valde att klä ut sig till haldiedano, indier. Ett beslut som man idag ångrar djupt. Han bad mig att läsa upp följande uttalande. Citat. Det min kollega Jakob Norrgård beskriver i sitt sommarprat hände bara en gång och jag tar avstånd från mina fruktansvärda handlingar. Det reflekterar inte den person jag vill vara och jag strävar till att ta bättre beslut i framtiden. Slutcitat. Men på han tiden var jag faktiskt när som tänkte extra ta Axel hålla en handduk runt huvudet och sprang ut på bryggon ropande skurikori namn. Axel var precis på väg att hoppa i vattnet och han insåg att handduken han hade på huvudet var enda han hade med sig. Och i tissan ju la han våtigt. Så han slängde av han just före han hoppade. Smart, kreativt och praktiskt. Jag å andra sidan hade planerat allting i månader. Jag skulle vara ninja. Jag var klädd i svart från topp till tå. Jag hade svarta strumpor, långkalsonger, polotröja, handskar och en slalomluva på huvudet. Nu kanske ni tänker, det låter inte så smart att hoppa i vattnet med ett tygstyck framför munnen. Och det var inte heller. Och en detalj gör allting mycket värre. Jag tyckte att håll för ögonen på slalommasken var alldeles för stort. En riktig ninja har ju inte framna hud alls, tänkte jag. Så under slalommasken hade jag trätt på med en svart tygpåsa avsedd för innebandybollar och knutit hårt runt halsen. Fördelen med det var att han hade små hål som jag kunde se ut genom, men utifrån så såg jag ut som jag var helt täckt i svart. Nackdelen insåg jag några minuter senare. Ni kan ju tänka där paniken då jag kung fu hoppa från bryggon och kommer upp ur vattnet med 2 lager tyg framför munnen. Jag fick ingen luft alls, jag waterboardade mig själv helt enkelt. Jag slet av med masken så snabbt jag kunde, synd bara att jag knutit en så bra knut runt innebandypåsan. Men till sist så fick jag av med han också. Och på stranden stod Axel och skådade på mig med händerna i kors. Med en min som sa, jag är ju värt till dränkse för konsten inte. Nästa år så hade jag lärt mig min läxa och skippa masken. Jag valde istället att klä ut mig till samuraj. Med en stor judodräkt och ett svart bält med träsvärd. Felet var bara att en judodräkt är extremt tung. Speciellt då han blir våt. Så jag minns hur jag sakta dras ner till botten och tänker, nej, inte i år igen. Nåja, jag fick upp knuten efter viss möda och kastade av mig judojackon och svärdet som fick läm på botten. Återigen, jag får inspiration, går all in och glömmer konsekvensen. Så jobbar jag. Jakob Norrgård, din sommarpratare i etern. Jag har alltid älskat musikal. Eller har jag det?
Som jag redan berättade så var Sound of Music en tidig favorit och Disney-musikaler som Lejonkungen och Hercules går under samma kategori. Sjukt bra grejer. Men i tonåren tyckte jag klassiskt nog att det var lite töntigt och onödigt med musikal. Varför ska den sjunga hela tiden? Varför är den så glad? Och varför är den så ledsen? Och jag var inte före jag träffade Alexandra som jag blev kär i musikal igen. Och i hon också. För hon älskar musikal. Och fast jag somnade första gången hon visade Phantom of the Opera åt mig så fick hon med ur min musikalsvacka väldigt hastigt. Vi har varit i lag i 14 år nu. Snart har vi varit i lag längre än vi har varit här. Det är tufft. Bra jobbat. För några år sedan lyssnade vi på soundtracket till musikalen Hamilton hela tiden och lärde oss alla låtar utantill. Så det här jag kommer berätta nu kanske låter osannolikt, men det hände faktiskt oss. Lite bakgrund först. Hamiltons skapare och huvudrollsinnehavare Lin-Manuel Miranda ordnade 2017 en välgörenhetsinsamling till förmån för återuppbyggandet av Puerto Rico efter att orkanen Maria hade förstört stora delar av ön. Jag och Alexandra gav $10 till sagda välgörenhetsinsamling och var således med i ett lotteri. Lotteriets huvudvinst var att få se Hamilton live i Puerto Rico med Lin-Manuel tillbaka i huvudrollen. Sjukt nog vann jag och Alexandra handtävlingen. Vi var i söndagsbastun och vi fick reda på det. Och min telefon började plötsligt ha en massa ljud. Jag gick och kollade vad det var och konstigt nog så hade jag tusentals notiser från Twitter. Och jag är aldrig på Twitter. Men det var Lin-Manuel som hade taggat mig i ett inlägg och antalet retweets tänkt överbelast min telefon. Efter att jag hade dubbel- och trippelkollat allt flera gånger landade jag till sist i oss. Vi har vunnit en resa till Karibien. Och vi ska få se vår favoritmusikal med vår stora idol på scen. Vad tusan. Vi fick alltså flyg till Puerto Rico och bo på hotell och se musikalen och gå på efterfest med hela ensemblen. Det var helt sjukt. Hela resan var vi bara att, alltså hände det här faktiskt. Det kändes som en sorts scam. Som att när någon som helst skulle hoppa fram och avslöja att det bara var på skoj. Före själva föreställningen började så reste plötsligt hela publiken och började vråla rakt ut. För då kom Hillary och Bill Clinton in. Jaha, ja just det ja. Hej. Ja, nej, ja ni är ut ni också. Ja. Ja, jag menar det var ju nog tofft om Mikko Ollikainen kom och skåda Gambemarko, men det här var ju nog en ny nivå. Under hela föreställningen satt jag och Alexandra och gappa. Och undra hur vi kunde ha så det otroligt tur. Och vår kärlek till musikal cementerades ordentligt. Ja, man blir ju på gott humör direkt. Där hörde ni en liten snutt av ledmotivet till Jönssonligan-filmerna, skriven av Ragnar Grippe. Då jag växte upp kollade jag på dessa otroliga filmklassiker med Gösta Ekman i spetsen om och om igen. Jönssonligan på Mallorca från 1989 är enligt med seriens absoluta höjdpunkt. Och jag har faktiskt gått runt i Palma och kollat på inspelningsplatsen med en Hadiraja i handen. Det rekommenderas. Nåja, varför berättar jag det här då? Jo, så att ni ska förstå hur stort det var för mig då jag 2019 fick äran att vara med i nytolkningen av Jönssonligan. Se upp för Jönssonligan. Med en av mina stora idoler, Henrik Dorsin som Sickan. Ankan Johansson spelar Vanheden, David Sundin var Dynamit-Harry, Hedda Kärnset Doris och så jag. Jakob Norrgård i rollen som soldat i högvakten utanför presidentens slott i Helsingfors. Boom. Inte illa alls. Jag var extremt taggad till jag kom till set. Regissör för hela spektaklet var Thomas Alfredsson, en annan av mina favoriter. Känd för bland annat Killinggänget, Tinker Tailor Soldier Spy och inte minst tv-serien Bert. Och han var jättetrevlig, bjöd mig på smörgås där jag kom fram och vi pratade lite ditt och datt som två grabbar i branschen. Men det var någonting som hände i hans blick då han såg mig för första gången i min soldatuniform. Jag vet inte vad jag ska kalla det. Det var som att luften gick ur svenskinna lite. Jag hade skrivit i min ansökan att jag är normalbyggd och medellång och det är jag också. Men kanske lite understretchig. Vi kan säga så det. Det ska ha krävts lite fler smörgåsar innan jag ska ha fyllt ut andedräkten. Och byxorna ska behöva klippas så på hälften och sys upp egentligen. Men nu var vi här.
på inspelningsplats och kameran skulle snart rulla. Så han gjorde han kunde med han hade. Den la några gummiband i ryggen så jackon skulle strama åt, tryckt ner byxorna i ledarstövlarna storlek 47 och så skådde han på mig och sa: Hörru, jag tror att Vaktis har fått innetjänst idag. Vad det betyder förstår jag senare. Det betyder att jag inte behövdes mer i den fina vida bilden utanför slottet, utan jag blev istället omplacerad och lagd innanför dörren bakom en stolpa. Men jag hade en viktig uppgift. Jag skulle öppna upp dörren så Jönssonligan kan gå in i slottet under filmens absoluta klimax. Hur jag skulle beskriva min insats? Tajmad och klar in i minsta detalj. Jag öppnade dörren som om det skulle vara ett franskt jägerskåp. Utan mig skulle hela ligan ha lämnat på utsidan och då skulle det ha varit en film. Men jag ska erkännas att det var lite snopet då vi skulle kolla filmen julen 2020 och jag hade samlat hela familjen. Och vi måste spola tillbaks några varv för att hitta mig. Men om man pausar vid 1 timme 47 minuter och 2 sekunder då ser man min högerarm swish förbi. Ja, inte illa alls för en maxmopojk. Så officiellt är jag med i Jönssonligans Cinematic Universe och här kan ingen ta ifrån mig. Boom, vilken jävla smäll. Jag har alltid varit en person som går all in utan att tänka på konsekvensen till jag får en idé. Och under senare år har jag försökt tygla idéerna lite. Jag försöker att inte brinna allt för hårt under en för kort period. Och det har absolut sina fördelar, men jag vet inte. Det finns någonting i det att våga sats också. Att lätt inspirationen ta över handen och så får man se var man landar. Det händer ju NATO. På ett sätt skulle jag bara vill bli ännu mer som Ander pojken som sprang runt på sommarängen med en liten kamera och en stor idé. Han fick ju nå gjort han. Det är egentligen bara den skamdelen efteråt som ska jobbas bort. Det är fullständigt onödigt. Jag heter Jakob Norrgård och med andra ord har jag inte lärt mig så mycket sedan jag var liten. Kanske bara att försöka sprida ut inspirationen lite mer jämt. Som den brukar säga, livet är en sprint i ett maraton. Men å andra sidan, vem orkar nu hålla på med maraton? Jag är mycket bättre på kortare distanser.